Och Gunilla Nordenfors ser män som inte är våldsamma mot kvinnor som undantag. Jag tror ju att det kan finnas några enskilda män som inte skulle kunna göra det faktiskt. Som inte skulle kunna använda våld. Men jag tror att det stora flertalet kan göra det. Och kanske också fler skulle göra det om de inte riskerar få fängelsestraff eller riskera någonting själv. Slå en kvinna. Ja. Det handlar ju om makt i grund och botten. Att män har haft väldigt länge makten över kvinnor och barn. Och att de kommer att använda alla medel för att behålla den här makten. Och då måste man ju... Vill man behålla makt över någon måste man ju då liksom trycka ner den personen. Så. Såg ni det så här innan ni engagerade er i kvinnojourarbetet? Nej, det gjorde inte jag. Inte alls. Eller alltså, jag kände väl att det var någonting som var väldigt fel, men man kunde inte sätta fingret på vad det var och varför eller hur det kunde komma så att det var så. Gunilla Nordenfors ser även män som inte skulle tvinga till sig sex som undantag. Många män kan ju liksom tvinga till sex och kan... Många män är inte intresserade av att hon verkligen tycker att det här är roligt. Gäller det där de flesta män också, tror du? Ja, det tror jag gäller de flesta män. Men jag säger inte att det inte kan finnas något undantag. Tror du att de flesta män också våldtar kvinnor? Ja, kan man säga. Mm.